sig. Dricka ingick i priset. Jag tog en Coca-Cola. Pizzeria ligger på en lugn gata i ett område som heter Östermalm. Den här gången beställde jag en gyrostallrik för 109 kronor. Gyrostallriken jag hade beställt serverades efter 7 minuter. Ganska stor portion. Köttet smakade okej. Såsen var inte speciellt stark. Orkar jag äta upp allt det här? Det här var faktiskt rätt så gott. Restaurangen är ganska stor och har flera bord. Det finns gott om gratis parkeringsplatser utanför.